skottar vi tror att ingen av oss är. Vi ska bara som bäcklar att gillar som bäcklar att tackna för dem är 96-50, checkade tidningen vad som har hänt i tiden för tiden, ingen har hört att bäcklar om bilen då. Alla bakar likadant, vill ha mat på bordet i slutet av dagen. När det växer en shit i en bet, jävla slutar för dina begripti. Bäst någonstans är det bäst att han skulle inte avstå huppen. Ingen snack om saken är vaken, men natten och trycker på haken. Dricker eller röker eller ni har gjort eller vem som är. Tack så mycket! Det var kul!